Välkomna! Tervetuloa! Welcome! Varmt välkomna allihop! Vi låter tacksamheten över Finlands 100 år bli en del av Sundom Sommarfest 2017 med temat 100 år i Sundom. Vi börjar 1917 då det var oroliga tider också i lilla Sundom. Ryska soldater var stationerade här på två ställen. En grupp var nära Nese, en kilometer från Nese, och en annan grupp vid Lappholmsvägen. En del sundompojkar umgicks med de här ryska pojkarna också. Och man fick veta då, ryktesvägen, att de ska flytta på julafton bort från Sundom och in till stan. Folk var rädda, så att de som bodde på Norrbacken, så de flyttade bort från landsvägen. Levi Backholms pappa, eller Levi Backholm berättar att hans pappa tog sin pojke Levi i vaggan på axeln med sig och fot i Kullares. Och grannen gömde sig i potatiskällan med sin dotter. Men ryssarna var också rädda. Så de tog inte vägen över Norrbacken, utan de for längs den här leriga vägen längre ner i byn. På Nese blev det skottlossning, dödsfall och färd över isen. Jag hade velat se dig gå, trygg, oförskräckt och vapenlös mot våldsmäns leder. Jag hade velat höra sånger sjungas på städers, byars, vägar. Jag skulle då ha störtat in i ledet och sjungande mördarhopen mött. Över våra huvuden hade redan fredens dukar för himlens vindar vecklats ut. Och ingen människa hade dött. Ikväll ska jag sjunga till felans ton. Kväll skall den vina från sträng till sträng, och ur min strupe må den ljuda, glad och fylld av ljus, min son. Så Jesko pappa vill ha livet sett man. Vi går hem. Oh!
besökare i Sundom. Ja, jag hoppas att det finns av båda slaget där. Sådana som bor här och sådana som dras till Sundom. Jag satt ännu igår kväll och funderade på vilken rubrik jag ska välja för att säga det som hundratals festdagar har sagt många gånger tidigare. Det finns så lite att säga och tillägga nya saker. Så när jag fick stränga order om att hålla mig till 20 minuter så tänkte jag, tänk om jag klipper av det ännu bara till 5 ord. Eller 4. Och då blev det till arbete i lag. Och jag har inte konfererat med Malin om den här rubriken och det här ämnet. Men jag tänkte mig att den här sommarfesten handlar hemskt mycket om hur vi i olika föreningar i byn vill jobba tillsammans för att göra den här byn ännu bättre än vad den är. När ni tar en titt på dagens programuppläggning så ser ni att arrangörerna har valt att lyfta fram händelser och historier som berättar något om vad som skett i byn under de senaste 100 åren. Men som ni väl vet så är den här byn åtskilligt äldre. Men det får vi ta en annan gång. Den är alltså ägnad att sammanföra nya och gamla bybor, att presentera aktiva organisationer och föreningar, att locka med bybor i olika aktiviteter och kanske få nya infallsvinklar hur vi tillsammans kunde utveckla byn i en ännu mer positiv riktning. Ni vet att det finns en stor diskussion i Finland om byarnas framtid, om deras förmåga eller oförmåga att utvecklas i konkurrens med städernas attraktionskraft. Och i många landsdelar, och inte allt för långt härifrån, så finns det byar som är väldigt utsatta. De har en stark utflyttning, dålig servicenivå och en allmän utarmning av hela livsmiljön. För Sundoms del så tycker jag att vi inte alls har det här problemet. Vi kan se tryggt på byns positiva utveckling och dess framtid. Och jag har valt bara en kort sifferlek för att vi ska få en bild av hur jag ser på saken. 1980 så hade byn 1300 invånare. 36 år senare var siffran 2500. Det vill säga en inflyttning av cirka 33 personer per år under 36 år. Den här inflyttningen är om något ett gott tecken på byns attraktionskraft. Men det andra goda, som jag ser det, är den potential som följer med de inflyttade personerna. De nya byborna för med sig nya erfarenheter, nya kunskapsområden och nya infallsvinklar. I det här resonemanget så finns det dock en liten hake eller ett problem, om man vågar säga det ordet. Vi som är engagerade i många föreningar i byns aktiviteter vet egentligen inte hur vi ska locka till oss de här nyaste sundomborna. Det finns alldeles uppenbart i många föreningar aktivitet, men var finns de där som flyttade in för 5 år sedan, 1 år sedan, 10 år sedan? Föreningsfloran är väldigt rik, så där glömmer inte skon. Det finns väl över 30 föreningar. Och att gå med i föreningen är heller inte farligt om man inte blir inte ombedd att göra hemska saker eller otrevliga uppdrag, så det tror det heller inte vara problemets kärna. För visst är den här enda dagen på året som jag ångrar att jag är ordförande, men det är en helt annan sak. Men är det så att de flesta inflyttade är redan så upptagna med barn, bygga hem, att jobba, att tiden helt enkelt inte räcker till? Eller kan det vara tidsandan, säger någon annan? Kan det vara ute med att arbeta för gemensamma mål? Att offra något för det allmännas bästa? Att ställa upp? Att arbeta tillsammans? Personligen tror jag det inte. Inte heller för Sundoms del. För vi har verkligt rikliga exempel på motsatsen. Både gamla slutförda projekt och pågående eller nya projekt.
Jag ska inte räkna upp dem, men att ni torde veta att det har hänt massor i den här byn. I stort och i smått. Och det som ligger närmast min geografiska hemort här så är Övre Sund och Mangelförenings renovering av Mangelhuset. Med en liten pärla som är så trevlig. Jag tror på lokal aktivitet, på byainitiativ och att arbeta tillsammans för gemensamma mål. Eller som Lars Huldén beskriver i diktsamlingen Hem 1977. Och jag har valt att avsluta det här med att läsa den om ni inte råkar vara bekanta med den. Är ni bekanta så kan vi påminna oss vad han pratar om gemenskap. Tyvärr så kan jag inte Munsala-dialekt, jag kan Oravais-dialekt. Men det här är Munsala-dialekt, så nu blir det en blandning, det följer inte manuset. I arbete i lag. Hei lykku, som kan arbeta i lag. Med dem som man hör ihop med. Papp som husbond, mam som matmor. Och bonit och de byrde dog att ina. Och gamla folkets längd de lever och orkar. Som tar en höjberga, på ett utskift förr i världen. Mitt på dagen kunna matmor komma pedan med matin. Och då ses sist vi allihop i ladon för teta. Då var vi allihop. Då var vi då. Så där. Det var diskussionsämnet för dagen och för morgondagen. Tack ska ni ha. Är inte härligt att vi kan arbeta i lag? Men nog om det för en stund. Elektricitet. Elektricitet har inte vi riktigt haft hela tiden. Nej. Nu har vi det ganska enkelt. Pojkan kom ju hast och tid att kasta upp mikrofonen åt oss. Super. Idag finns ju en strömbryta precis i varje heim och mang. Och roligt för barnen till lek med. Förr, då var jag annorlunda. Så de hade faktiskt ett eget elbolag. Och jag ska läsa en text. Från boken Sundom historien. Sundom såg och kvarn började byggas 1909. Byggdes som en kvarn, man hade såg och pärthuvel. Våren 1919 började man dra stolpar och linjer. November 1919, då kunde man tända första lampor. Strömmen gick på klockan 6. Och så stängdes det av klockan 22. Då kom loppsignalen. Det hette Sundom såg AB. 1922 så övergick den i Vasa elektriska. 1933 brann sågen ner. Byggnaden har stått ungefär där Stefan Sjöbergs hus finns idag på Näsvägen. Och så har de lagat 58. Så nu vet ni vad det var. Men vad jag har hört så räckte ju inte den strömmen inte riktigt all. Lite otydligt. Jag vet inte om det var bara järntrådan samtidigt. Jag är lite osäker. Och Ingvald Rönnqvist hade svets. Och då Ingvald svetsade, då varierade spänningen och så mycket så att det syndes i ljuset. Det har jag menat, jag vet inte hur många gånger som vet vad jag gör. Levi Lodén tillverkar julgransljus och såldger i byn. Det är en tv som han tillverkar som jag fick någon år Rosmarie. Och ja, det är Rosmarie här. Okej, okay, men det är min minnen från elektricitetsbörjan. Utöver Sundom såg och kvarn, därifrån man började dra el, så har det funnits kvarnar av olika slag. Väderkvarnar, kvarnar som drogs med ånga eller med elektricitet och sist vindmöllan. Och åtminstone 4 cirkelsågar har vi haft här, för Breder och Bertor. Och
visst finns en kvar på Vinamäkis gård på Kronvik. Och så har vi haft kyrkor och bönehus. Nu kallar vi dem Vita och Gula kyrkan. Vi ska titta in i Sundom missionshus på 1920-talet. Fru Anna! Allt jämt ska hon försvinna. Hon säkert får den inte byn i någon butik. Anna, var är du? Jag är här. Du, tycker du inte att vi har fått ett fint missionshus? Det är jättefint. Alltså till och med ett rum och kök. Vad häftigt. Kan ni koka kaffe under tiden som pastorn predikar? Eller? Nej. Tyst nu. Men du, det var en sak som jag blev lite bekymrad över. Jaha, vadå? Alltså, nu när jag tittar bakåt. Du, har du inte lärt dig? Man ska aldrig titta bakåt, det står det till och med i skriften. Nej, jag menar inte så. Lite längre bak bara så ligger ett annat hus. Det där baptisten har också ett bönhus här. Ja, du menar Betel. Jo, men så de samlas bara på lördagar. Jaha, vad gör de då? Ja, de har någonting som heter symöte. Jaha, okej då. Nej, men då så blev jag lite rädd att vi skulle liksom börja konkurrera. Nej, det är lugnt. Så vi ska ha på söndagar, två gånger varje söndag. Jaha, men du, sen gick jag runt och tittade här och så, ja du vet, det låter väldigt pinsamt, men jag undrar, var finns WC? Var WC finns, hörru du? Snälla Anna, du får gå på tuppen precis som där hem. Vadå? Men du vet ju att mitt problem ibland en del predikanter talar så länge. Hur ska du? Tyst nu. Skämmer ut dig. Vet du väl bara stiga upp dig och låtsas vad som helst och så far du ut runt knuten och går på tuppen. Ja, det är bra sådär. Mm. Nej, men det är jättefint alltså. Fin, hela Norrbacken här är jättefint, alltså det kommer nog bli så bra. Ja, jag är säker på att det kommer bli bra. Och vet du? Nej, det vet jag inte. Nej, men avbryt inte nu. Jag tänkte berätta sen att vi ska också ha såna här kringresande predikanter. Nej, men så gulligt. Tycker de predikanter? Tyst nu. Skämmer ut det hela tiden. Men jag tycker de är gulliga. Ska de bo hemma hos oss då igen? Ja, de får bo hemma hos oss och det går väl jättebra. Ja, det går säkert jättebra. Jo, det är fint här. Men jag tror att vi ryms här. Jo. Alla ni som sitter här nu är väldigt välkomna in på vår första samling. Vi har egentligen bildat vår förening nu. Själv heter jag Erik och jag är ordförande, så nu är ni välkomna. Nej, men du, det där var lite dålig reklam. Nej, men man måste ju berätta om att man finns. Ja, okej då, men jag får väl vara nöjd med det då. Jo, du ska vara nöjd nu. Och sen, vet du vad? Nej, det vet jag inte. Vi måste gå hem och hugga ved, förstår du? Ved? Varför det? Ja, men då måste ju elda i kaminen. Ska man elda i kaminen? Men det får du göra. Ja, precis som där hem så får jag göra det. Ja, men du är bra på det. Jag skulle ju koka kaffe, sa vi. Ja, du kokar kaffe och så sitter du och tittar på predikanten och tycker att de är gulliga. Ja, men det var en jättebra fördelning tycker jag. Ja, det gör man. Okej då, men det var ett fint missionshus du har köpt, jag tycker det, även om det verkar lite litet. Ja, men vet du, vi kan bygga ut sen, men det är länge till det. Nu ska vi samlas där, ja, jättetrevligt. Och sen om du börjar tycka att det är långtråkigt så kan du gå in till Betel på symöte. Ja, okej då. Men nu känner jag mig riktigt nöjd och glad. Jag nästan skulle vilja sjunga en sång. Du, spara mig. Det kan du ta sen när du går ut på tuppen. Ja, okej då. Du, tror jag att vi lämnar den här festen. Redan? Nej, men nu när vi har så mycket publik då kan vi hålla på jättelänge. Nej. Du, vi ska säga tack för oss nu och hoppas sen att vi får smaka lite våfflor och soppa. Ja, det blir jättebra. Okej, det var allt från oss. Sundom missionskyrka. Hej då! Det är lite osäkert. Var det 1911 eller 12 som
Vi fick det första telefonanknytningarna här i bygget. Jag tror nog att det var 12. Jag har nog åtminstone läst det. Gamla mormors son. Och vem tog? Det måste jag vara en riktig optimist. Han som tog första telefonanknytningen. Ja. Vem ringde han till? Ja. Det var inte riktigt med han tidigare. Han kommer inte stänga nu. Men vem var, vilka var det som tog första telefonen till din? Tronvik såg var det nog som slog om till första. Och sedan var det väl någon. Ja. Wilhelm Jås. Han är. Ja, precis. Han är i gården nu. Och Erik Backholm, som var väl var handlande han till det Ollis Backa? Ja, det är med för baren och för Lansöva. Han fann ju affär. Så han var nog 81 tror jag. Och första telefoncentralen, var han finnes här? Ja, där har vi Kjellholman. Bilda, ja. Matilda Kjellholm som bodde här nedanför Stöggon. Där vägen gav han ög. Stöggon är bort från Vene förresten, men jag syndes ju. Ja, det är Göta. Göta. Väntligt svår. Det är dottern ungefär. Ja. Och så flyttade telefoncentralen till Jås, till den yttermot vägen ut i Stråkan. Kronviks arbetsyrke. Herman. Jonsson heter jag och Tilda. Vi hade jag först. Och så Hermans systrar Ida och Mary. Och det var ju också telefonista. Och Norrby Backan då, hon kom hit? Jag kom till det. Ja, jag vet inte. Det var åtta år, men jag började ju 47 där. 1947. Så nu var jag ganska i början, tror jag, till det här slutet. Tid. Nu kanske inte alls vet vad Norrby Backan är bakom. Upp på backan. Vi vet ju vad en gammal behandling är, men vi brukar ju känt kalla för stadshusen, alltså där hälsovården har varit där. Ja. Du renoverar väl när det går din? Ja, nej, tror inte. Jag vet inte. Vi har ju barnbarn. Det visste inte jag hört det. Jo, men ovanför det. Han är telefoncentralen. Ja, han menar det. Jo. Han ska väl vara bostad. Så sa Roger Sederholm att telefoncentralen har varit över målare i Sole. Jag vet inte om så många vet vad målare i Sole bor med. Men mitt emot Krypas. Det finns kanske någon som vet vad Krypas är. Jag menar, det går som Gabriel Martin heter. Det vet inte jag någonting om. Inte heller. Jag kände inte heller. Det kan inte jag hört säga, men nu kan jag stänga. Nej, det är väl så ung det som vi känner. Ja. Och det som var telefonister och svara i centralen på. Ska du räkna inte du kände till? Det var ju jag då, för det var ju Ida och Mary Jobb. Och så var jag Alvina Hagman, hon var min moster, men hon fortsatte till Sverige. Och Gullo Jok är flicknamnen ännu. Segal heter hon ännu. Och Gunhild Falk, Sjöberg. Och så var jag Alfhild Hortans, som var hundadrivare. Julien tror jag hon heter nu, Marita Jok. Och Marianne Molis, det var ju Jok. Wilhelm Josefs dottern och Anne-Maj Jås. Och så var en Gunvor Skog som var från 14. Men jag tror hon var bara ett år så jag började för hon slutade. Och nu har jag talat med Marita och med jag har bara mejlat med Alfhild. Inte råkar vem jag nå dem att ge. Jag sa att de får vara med i programmet om de kommer. Men kanske därför det kom inte. Nej, ska jag kunna tro att du säger mig. Ja. Trådan till telefoncentralen var dröjde med järntråd. Det var det tidigt. En tråd.
Och för att få kontakt så måste jag två. Och jorden fick fungera som återledare. Så att överhörjen var lite problem med nu. Så trådan gick nära varann så kunde jag vara inducerad spänning från ena tråden till tarmen. Och så kunde man höra i andra telefonen vad det talade på den ena linjen. Så var ju, telefonhemligheten var ju inte riktigt toppen. Och så kunde det vara flera anslutningar på en och samma linje. Ja, det var det. En ringning, två ringningar och ända tre ringningar kommer du ha. Så är det inte lust. Man går andra ring. Ni hade väl, ja, jag vet inte om ni hade nummer, men ni hade klappar som följde med till det ringen. Ja, det var nummerna också innan för klappan. Mm. Men vi gjorde det, är det nog lite av nummerna eller vi gjorde nummer eller vad gjorde så kunde vi inte säga. Nog ganska lite som sa någon nummer. Efternamn kunde du säga och förstås mesta var gårdsnamnen som är väl mot det vet man. Man blir Bordal. Det var Stavassa, det var Gustafsson och det var Herrgård och Ånesis och bara så det sa det. Och ni hade ju nog reda på vad som hände i byggen och hade en sån där första hjälp, eller ska vi säga medicinskt system, att ni vet vad en sköta skulle finnas så ni kunde, och så kunde ni ringa upp och de började någonstans. Det är så som i datan så då åtgick det strikt. Jag hade mottagning förstås de får ut i byen. Då skulle besöksvis så ringde hon alltid och sa att räkna upp den 3-4 ställ som vi fick. Ta fast den med någon tid. Så man vet att någon som var sjuk och det gick en tidig. Det var nog lite. Det var ganska mycket sjukt när jag var barn, så gick i barnskolan och till det där andelsbanken var ute vid. Och då gick det, bråkade vi med mig. Jag såg mig till en kompis som sa, Martin har feber. Jag var mycket dåligt. Ringde hon en gång och sa hon får till det. Så det lämnade jag till er. Det verkar så. Tyvärr, det är tydligen så. Ja. 1956 eller 57 så överlät telefonbolaget Geta till Vasa Telefon. Men det hände ju inte bara. Jag var väl 8 år och jag var helt ungdom telefon efter dem. Bara 3 år bara. Så var jag automatiserat till sig. Jag började på 60-talet. Så då började det ringa mig in som det synliga skivor på apparat inte det. Mm. Det. Så jag var smutnande service helt enkelt. Ja, jag var råkade ha det förmiddagssystem för att börja arbeta. Klipp bort abonnenter för att få upp sista trådet. Klipp då. Så jag var bara att picka på att gå hem. Hon gav man med sina små krossade fickorna där. Mm. Ibland kunde de få vänta nästan en timme på ett samtal. Vi hade bara tre linjer till Vasa så hade vi en till Soros. Och genom Soros så skulle jag gå till Malet och titta Laxo där i Ö. Så vi fick nog vänta. Men jag ringde mig och då var det nervös men inte jag. Tack ska du ha fint. Tack ska du ha fint.